klapp, klapp. Hej, hej. Gissa vilken dag det är. Fredag! Egentligen spelar det ingen roll, tror jag, för att det är typ jullov för väldigt många fortfarande. Så att alla dagar är fredag. Ja. Just den här veckan. Spelar ingen roll. Nej, jag vet. Jag vet. Faktiskt. Jag upplevde samma sak på julafton när jag satt på en sandstrand och drack en pina colada. Jag drack inte en pina colada, men det låter alltid bättre. Ja. Då kände jag, du målar upp bilden. Ja, vad är för dag idag? Varm bris, sol, fladdermöss som flyger över huvudet. Ingen aning. Ingen. Väldigt exotiskt. Ja, det där med fladdermössen lät också underbart. Ja, men jag kan tänka mig att det är, samma, det är flera som upplever exakt samma sak. Minus stranden, minus pina coladan, den fanns inte ens, och fladdermössen, ja, och den varma brisen. Precis. Men det kommer i alla fall bli en, det kommer bli en så bra dag. Ja. Det vet vi. Ja, det kommer bli så bra. Ja, för alla. Ja, vi pratar alla. Vi inte bara om oss här, utan alla som lyssnar. Tyvärr kan vi inte lova de som inte lyssnar. Nej, nej, precis. Men alla som är med på det här som vi gör nu, det kommer att bli fett. Det kommer att bli kul. Ja. Det kommer kanske att bli lite spännande. Ja. Nu tror man kanske att nu händer det något extraordinärt det här programmet jämfört med de andra programmen. Och det gör det ju inte. Nej, det är, liksom, det är samma härliga program som vanligt. Alltid. Ja, det är liksom, vi behöver inte anstränga oss så mycket. Nej, det är ju ska bli låg ribba. Ja. Vi har ju en garant för att det ska bli lite extra härligt, och det är Mange Schmidt. Ja. Han kommer ju vid 8, och då blir det alltid lite extra flärdfullt, kan man säga. Ja. Och jag har spännande berättelser från nyhetsvärlden. Har du? Ja. Kul. Spännande berättelser från nyhetsvärlden, som att du kan berätta någonting om nyhetsvärlden, eller menar du att du har... Jag kan hinta. Skriver om intimhygien. What? Krackborgmästare, what's that all about? Nu kommer att ta upp nyheter. Försökte röka på och bli fastband. Alltså, det är ju en lista med nyheter här. Bunden. Försökte röka på och bli fastband. Ja, nyheter 24. Har inte koll. Försökte röka på fastband. Blev fastbunden. Ah, okej. Okay. Ja. Nej, men jag är med. Jag fattar, precis. Läs igenom den här. En annan som fattar det där. Det, nej, Simon kan vi väl kalla honom eftersom han heter det. Järnsläpp. Nej, men det är ett järnsläpp. Ett klassiskt järnsläpp. Det är väl ändå lite fredag då. Vi skulle aldrig ha tagit tillbaka er efter jullovet. Nej, det är många som ångrat sig. Gud, ledningen bara, varför har vi gett dem 7 dagar i veckan? Ja, eller hur? Eller hur? Vad har du för nyheter idag då? Du, vi börjar med att Facebook hotas av stämning. P3. För Facebook övervakar privata meddelanden som skickas på sajten, och så använder de informationen när de säljer annonser. I alla fall enligt 2 personer i USA som hotar att stämma Facebook nu. Det här skriver tidningen Financial Times. Facebook själva säger att de här anklagelserna inte stämmer. För 8:e året i rad är Sverige klart för semifinal i junior-VM i hockey. Och det tack vare Sveriges vinst mot Slovakien med 6-0 igår kväll. Lesbiska föräldrar är mindre stressade och mer nöjda med livet än heterosexuella par. Det visar ny forskning från Uppsala universitet. Forskarna har bland annat mätt ångest, depression och föräldrastress, och då får lesbiska föräldrar bättre resultat. En kille i 20-årsåldern har dömts av tingsrätten i Nyköping för att ha haft sex med sin syster, något som är väldigt ovanligt. Under 2012 så dömdes inte en enda person för det enligt sn.se. Det är nödläge i delstaterna New York och New Jersey i USA på grund av ovädret som har dragit in där i natt, och nu uppmanas folk att stanna hemma. Fler än 2 500 flyg i nordöstra USA har ställts in och 7 000 är försenade. Andra nyheter den här morgonen. Snöskoterolyckorna kan bli färre. Nu ska förarna få information om farorna. Och barn som har föräldrar som sitter i fängelse behöver mer hjälp. Annars riskerar de att själva hamna bakom lås och bom. Jag uppdaterar dig med nyheter varje halvtimme. God morgon! Morgonpasset i P3.
Calvin Harris och Alesso med Under Control. Välkomna till morgonpasset i P3. Tackar. Fredagsversionen. Kodjo har ju fastnat på the weird part of internet. Ja, det var ju du bara, jag kommer att klicka, sa du lite för dig själv. Ja. Fastän du visste att det skulle vara läskigt. Ja, men det är ju klassiskt sådär, klicka inte på det här om du är rädd för, fyll i själv. Och man är såhär, jag är ju vettskrämd, klick! Mm. Och så måste man ju kolla, världens läskigaste reklamfilm. Åh, shit, det måste jag säga. Gud, den var ju läskig. Den var superläskig. Den var ju verkligen läskig. Vilken var det? Var inte du med då? Det var du som visade den. När de bromsar in en bil. Det är någon japansk bilreklam för vinterdäck. Och det är mörk kväll och man det är två personer i bilen som bromsar och så står det en person. Mm. Med någon skylt borta på vägen. Ja, jag ska inte ens. Nej, men den är läskig. Den är skräckfilmsläskig och det är en reklamfilm. Ja, den låter japansk skräckfilmsläskig. Ja, det är det. Alltså jag skrek såklart då. Jag var jätteläskig. Nu var det spindelläskigt. Är du rädd för spindelkornet på det här? Klick. Rädd. Ja, det var faktiskt. Jag hamnade också på så här igår när man har svårt att sova, då hamnade man också på the weird part av internet. Och till exempel, jag kollade ganska länge på någon som hettade upp en sån impact nickelkula. Mm-hmm. Hettade upp den med någon slags svetsstråle. Mm-hmm. Och så la han den i en ost. Så att den liksom smälte ner lite. Sen tog han upp den, värmde på den igen, la på den. Och så smälte den lite mer. Och sen så la han den in i en hink med vatten. Hur lång tid tog det innan du alltså kunde somna? Och grejen att det låter fruktansvärt ointressant. Men jag satt och bara, ja. Och skulle också vilja göra det. Älskar att elda på saker och se vad som händer. Men gud, vad jätteskum du är alltså. Ja, jag vet. Jag tänker att vi har en reportageserie. David eldar saker. The weird part of internet med David. Precis, vad kollar David på internet innan han ska sova? För det här var ju inte alls vad jag trodde. Jag förstod att du inte skulle dela med dig av om det var något snuskigt. Ja. Tänkte kanske att det skulle vara något läskigt eller någonting med farliga djur. Inte att någon eldade på en nickelkula och la den på en ost. Ja. Och det här pågick hur länge? Det var en velvet cheese. Du ser konstigt, David säger porr. Sover du? Mat och nickelporr, vem har inte gillat det? Alltid gått igång på det. Alltså det är nog den bästa porren att kunna ha ändå. För det är ju inte något, man kan sitta på tåg och kolla på det. Ja, helt öppet på jobbet. Jag ska bara kolla lite på den där osten. Till och med titta på mammas data. Kolla här, M34. Åh, det är så jävla bra. Ni kommer jävla bra. Blockeras inte på jobbdatorn. Ni kan kolla hur mycket du vill. Nickel- och ostfetischist, hör av er. Nickel- och ostfetischistklubben. Vi samlas varje onsdag och kollar på. Men nu blir jag så nyfiken på hur du hittar den här filmen. Hade du sökt då på elda på kulor eller? Nej. Fireballs. Precis, jag sökte på elda på kulor. För det var det jag ville säga egentligen. Men det här fångade mitt intresse. Balls of fire. Sweet balls of fire. Brian, pappa ska sova. Svårt att sova. Åh gud. Ja, precis. Vad gör du? Jag kollar på Nickelost. Åh gud. Men det finns något intressant. Jag vet inte varför. Det finns fanns inte intresse. Alltså du vet, när jag började titta så var det ändå någonting som fick mig att upprätthålla ett intresse. Det är surprise-heten. Jag har aldrig varit närheten av någon som eldar på en nickelkula. Varför? Som sen lägger det på nos. Och det på något sätt blir intressant för mig. Jag vet inte varför. Det är roligt för att det låter ju inte som att det var så här. Och nu! Utan det låter som att det är en ganska långsam filmsnutt som du ändå är så här. Är det musik till? Nej, men det skulle kunna passa. Så vi måste hitta det här klippet. Var det på YouTube eller? Alltså det är ju inte intressant länge. Så att jag tycker det är intressant idag heller. Men du tittade ändå att han la tillbaka kulan en gång till i osten. Minst två doppningar. Den är 1.05. Har du hittat den? Det här ska bli Vänta, jag vill vara med och kolla. Jag kommer snart tillbaka. Så är du säker? Det kan bli konstigt alltså.
Henriksson, du söker bråk, jag kräver dans. Vi kommer alldeles strax att återkomma till Davids fascination för att bränna ost. Men vi måste ju också få in detta med önskelåten i programmet. Och nu har vi med oss Gustav från Knivsta. Hallå Gustav. Halloj. Tjena Gustav. Du, jag tyckte du lät så nyvaken när jag ringde upp, men du har varit vaken en stund. Jo, jag sitter på flygplatsen. Jag ska åka flyg hem till Uppsala igen, till Arlanda. Jaha. Men vänta, vart är du någonstans? Jag är i Gällivare. Aha. Men du, vänta, jaha, nu... Oh, ja. Har du varit i Narvik nu? Ja, jag har varit i Narvik. Jag kom hem typ igår natt eller något sånt. Ja, det är det du har skrivit om här i motiveringen. Precis. Och du är från Knivsta? Nej, alltså... Eller jag bor i Knivsta. Ja. Du bor i Knivsta? Jag är född i Gällivare. Så precis. Är du född i Gällivare? Jajamän. Jaha, born and bred. Ja, precis. Men du, hur hamnar du i Knivsta då? Nej, utan vi flyttade dit för 10 år sedan kanske. Ah. Med mamma och pappa. Ja, okej, jag fattar. Precis. Du, den här Narvikresan, visst var den med din kille va? Precis, ja. Precis. Vad gjorde ni där? Nej, vi fick för oss att vi skulle åka dit och se ju. Jag har aldrig riktigt varit och sett Norge, så vi tänkte vi provar på Narvik. Jag är jättenyfiken på Narvik. Jag har inte heller varit där, men jag tänker mig att det är en sån här otroligt vacker plats. Vet du vad jag fick reda på nyss? Nej. Att det låg i Norge. Visst reda på det nyss? Ja, när Gustav sa det. Ja, fast jag ska medge att jag började också googla Narvik. Och Gustav. Ja. Nu kan du lära oss mycket här. Om världen och geografi. Om världen, ja. Precis. Men hur var det i Narvik då? Nej, men det är väl bra. Det är vackert. Mm. Det är havberg, allt möjligt på en och samma gång. Inte som jag i Sverige. Det finns ju en del fjäll, men inte att det kommer som fjäll rakt upp i havet. De har lite mer dramatiska fjäll i Norge, får man säga. Jo, ja. Lite så här klippigt. Det tycker jag är mäktigt. Men du, berätta om nyårsfirandet då. Hur bodde ni där i Narvik? Nej, vi bodde på ett hotell där mitt i Narvik. Ja. Nej, men sen får vi ut där och... Nej, men ja, inte vet jag. Allt möjligt. Ja. Vanligt nyårsfirande. Fast i annat land och annan plats. Men skiljer sig det norska nyårsfirandet från det svenska på något sätt? De skjuter raketerna neråt. Ja, man får inte skjuta sån här pinneraket som de säger. Det är typ 10 000 i böter på det. Det är väl det som skiljer vad jag vet. What? Oj, jaha, men vad får man göra då? Nej, jag tror inte man får göra någonting i Norge. Ja, gud, räkmånsar. Ja, men ni var nöjda med den resan då i alla fall? Jo, det var jättekul. Ja, men, och sen har ni ju också firat, förstår jag ju, att ni har varit ihop exakt i 2 år. Jo, precis. Grattis! Ja, tack. När blev ni... för 2 år sedan. Men får man höra lite om när ni blev ihop? Vart var det någonstans? Nej, vi var på någon sån här nyårsfest. Vi hade ju... träffa varandra alltså ganska många gånger innan. Men... Ja, okej. Okay. Men var det i Knivsta? Nej, det var inte i Knivsta, utan det var i storstaden Uppsala. Vet du? Uff, big city. Ja, jag fattar. All right, Uppsala! Ja. Jag är också från Uppsala, Gustav, därför är jag tvungen att representera och skrika ut dig ibland. Ja, det är bra. Ja, men hörru du, ska vi nu... den här låten, det är alltså er låt, helt enkelt. Ja, precis. Vad heter din pojkvän? Jonathan. Får jag gissa att han är äldre än dig? Det är han. Jajamän. Ja, bra. Då vet jag. Jag vill bara se om jag hade rätt. Det var bara en känsla du hade. Det var bara en känsla jag hade. Och jag tänkte att du var 18. Ja. Och så tänkte jag att de flesta är väl äldre än 18. Det är en slutledningsförmåga. Alltså om man tänker majoritetsmässigt. Alltså det är ju som att vara med i Sherlock Holmes varje morgon. Alltså. Nej, det är skarpsinnigt faktiskt. Vilken är eran låt, Gustav? Det är Markus Krunegård, Vi dansar bättre utan kläder. Den kommer här för dig och Jonathan. Ha det bra! Perfekt. Hej! Hej då!
Markus Krunegård, vi dansar bättre utan kläder. Gustav önskar den till sin pojkvän Jonathan. Jonathan. Han hade firat nyår i Narvik som ligger i Norge. Ja. Han hade också varit inne på sverigesradio.se/petri och fyllt i önskeformuläret. Och gör man det så kan man få den unika chansen att önska en låt i direktsänd radio, ja, som hörs i hela Sverige. Mm. Faktum är att det hörs i hela världen om man har internet. Ja, jag vill inte säga att det är den finaste gåvan man kan ge till någon som man älskar. Men det är det. Nej, jag vill bara inte säga det. Nej. Jag bara... Bra, bra, det är dumt att säga för mycket. Ja. Ja. Du har rätt i det. Ja. Jättebra, Kodjo. Vi måste styra tillbaka skutan till det här med ostar och jättevarma kulor. Ja. Vi har ju märkt att det finns en hotball. Alltså det är roligt för vi vill ju se filmen. Ja. Jag och Kodjo vill ju se filmen, så Kodjo började direkt googla och hittar en film. Men David står bakom Kodjos axel och säger: nej, det där är mozzarella. nej, inte fel. Inte det där är inte sant. Det, det skulle man inte vilja se. Vad var det för ost i din film då? Velvet cheese. Ja. Jag vet inte, alltså, ja. Det finns ju, det här är ju en helt ny värld som öppnas upp för mig. Innan. Jag trodde ju bara fanns velvet och nickel, ja, som man körde. Men tydligen så finns det ju på alla möjliga. Och det finns compilations. Men eller är det man en grej? Compilations. Och alla, varm kula i ost. Ja, exakt. Det är tydligen, eller i, alltså nu, det finns ju en compilation. Det finns... vänta här. Ja, det finns varmkula i jello, det finns varmkula i ost, i vatten. Du är inte på länk. Ja, nej, men jag tycker inte att det är... Men det är ju en konstig grej. Alltså jag kände så här direkt när jag såg det här klippet att internet har gjort att vi kan se för mycket utav vad folk gör. Alltså. Ja, men samtidigt, jag blir ju så glad när folk som du nu har gjort exponerar mig för en värld som jag inte visste fanns. Ja. Det här är ju... För det var faktiskt... Jag har ju sett din film nu. Mm. Den är inte så dum. Nej, den är inte det. Nej, den exakt. Är ju, men när du berättade så skrattade jag högt inombords och hånfullt. Men... Ja. Men jag ska berätta saker som man kan ha en varm boll i. Ja. Ja. Okej. Okay. Är ni beredda? Mm. Ja. Okej. Okay. Först ut. Jello. Jello. Varm boll. Stoppa ner det i glas med... Jello. Och sen, efter jello, då börjar den koka. Nästa sak, vad kan man ha den i? Man kan ha den i ägg. Ägg? Okokta ägg. De börjar brinna. Vad kan man ha mer? Man kan ha den i... Oh, man kan stoppa ner den med ett ägg med bara en sån här boll i en skål. Och det som händer då är att den börjar brinna! Ost alltså, låter hittills roligast. Man kan ha den i milkshake och öl. Man kan ha den i whisky. Ja, det finns ju massa olika. Det är roligare om det är en fast föda, tror jag. Ja. Den där första ostfilmen, den var... Det var det bästa. Den ligger för övrigt på vår hemsida. Oh, man kan ha den i popcorn! Opoppade popcorn! Och det blir... Poppat. Popcorn. Ja, det blir popcorn. Ja. Nickelpopcorn. Ja. Det är ingenting för nickelallergiker. Nej. Eller så är det det. Eller så alltså, är det. Att titta på film, då kan man ändå njuta av nickel. Ja, man kan går och se lägger sig på kvällen, man kollar lite på sin smartphone. Ja, det är en ny värld för många, tror jag. Oh, man kan ha det i ost också. Och tvål. Alltså, det finns ju en fantasin sätter gränser för vart du kan stoppa köpa en great ball. Ja.
Phosphorescent med Song for Zula. Vi bollar över lite snyggt till Simon. Ja, då har man lärt sig mitt namn, Kodjo. Ja då, han kan ju det. Det är bara att du vet, tidigt. Simon, det är din tur. Tackar för det. Sverige får kritik från EU för dålig övervakning när asylsökande tvångsutvisas och nu hotas EU-samarbetet. Dessutom om hur snöskoterolyckorna ska bli färre. Det här är P3 Nyheter, klockan är 7. Och vi börjar i Kambodja där 3 personer har dött efter att polisen skjutit mot strejkande textilarbetare. Arbetarna kräver dubbelt så höga löner, ungefär 1 000 kronor i månaden. Och textilindustrin är väldigt viktig för Kambodja. Omkring 500 000 personer jobbar i branschen. Amerikanska underrättelsetjänsten NSA kan vara på väg att bygga en supersnabb kvantumdator som kan knäcka nästan all kryptering. Om den här datorn blir verklighet så skulle NSA kunna komma åt skyddad information hos bland annat banker, sjukvård och stater, enligt The Washington Post som har fått information från visselblåsaren Edward Snowden. Varje år skadas 100 personer i snöskoterolyckor, men det nationella snöskoterrådet tror att de kan minska skadorna. Framförallt så vill de få ut mer information till de som tog förarbevis innan 2009 och som inte fick lika mycket säkerhetsinformation som man får idag. Henrik Karlsson från Malmberget har själv varit med om en svår skoterolycka. Smärtan var som olidlig. Det var helt svart för ögonen. Filmklippet visar hur Henrik Karlsson tar sats med sin skoter mot ett hopp i fjällen. När han landar ramlar han av och skoten rullar efter och hamnar över honom och pressar fast honom mot marken och motorn bränner honom på ryggen. Gasen har fastnat och skotens drivmatta börjar slita in hans arm och överkropp, men hans kompis lyckas få loss honom innan han fastnar med huvudet. Klippet har blivit en varningsfilm på Skoterforum om att alltid ha hjälm och aldrig åka utan en kompis. Det här är en av alla olyckor i statistiken som visar att omkring 100 människor om året skadas och 8 personer dör i snitt varje år. Oftast är alkohol inblandat. Det är väldigt mycket onödiga grejer som händer. Jan Lindgren sitter med i Nationella snöskoterrådet som vill minska olyckorna genom att börja nå ut med information till de som tog förarbeviset innan 2009, som alltså inte fick samma varningar om farorna med att till exempel köra på isar och nära laviner. Vi vill på olika sätt ge information till skoteråkarna. Och reporter här, det var David Carr. Till juniorhockey-VM nu och Magnus Wahlman. 4 minuter och 45 sekunder kvar. 10 857, där har ni publiksiffran. Och mål! Jakob Stellaros, 6-0. Och 6-0 slutade alltså matchen mellan Sverige och Slovakien. Och för 8:e året i rad så är Sverige klart för semifinal i junior-VM. Målskytten Lukas Wallmark var naturligtvis glad. Ja, men det var skönt att se att jag går in. Det är min första kassa här i VM, så det var extra kul. Har du lossnat nu? Förhoppningsvis. EUs gränskontrollmyndighet hotar att sluta samarbeta med Sverige. Frontex, som den här myndigheten heter, säger att Sverige inte har tillräckligt bra övervakning när asylsökande tvångsutvisas. Och om det här samarbetet mellan Frontex och Sverige tar slut så måste Sverige börja betala för kostnaderna på flera miljoner kronor. Lesbiska föräldrar är mindre stressade och mer nöjda med livet än heterosexuella par. Det visar ny forskning från Uppsala universitet. Och du kan läsa mer om det på vår sajt sverigesradio.se/p3nyheter. Det blir en mulen dag i hela landet och i Götaland och en stor del av Svealand så blir det dis eller dugg, regn och lokal dimma. I nordvästra Svealand och Norrland blir det snö eller regn längs Norrlandskusten. Från 6 plus grader i södra Götaland till någon minusgrad i Norrlands inland. Morgonpasset i P3. Älskar ni.